Hej på er och välkommen tillbaks till kanalen. Idag tänkte jag att vi skulle ha lite serious talk. Och by the way, jag spelar in den här videon i 4K, så att kommentera gärna nedanför vad ni tycker om kvaliteten. Jag startade min YouTube-kanal för ett par år sedan. Allt började med att jag ville hitta en plattform där jag kunde få ut min energi, för som ni kanske har märkt så är jag inte som vilken 30-åring som helst. Eller så är jag det, eller så är jag inte, eller vad fan. Jag ville få ut min energi någonstans och skapa någonting. Jag har alltid älskat att skapa musik och videos och drama. Nej, jag ska... Nej, men ärligt talat, jag har alltid älskat att skapa musik och videos. Jag har haft ett väldigt starkt driv av att bli känd. Jag tycker om uppmärksamheten. Men jag läser era kommentarer och det känns som att väldigt många håller med om en sak. Och det är att jag är en crazy 30-åring. Och jag vet, jag beter mig som ett barn. Men jag tänkte att vi kommer till det sen. Men vad har jag egentligen åstadkommit på YouTube? Jag har spelat FIFA, jag har roastat folk på hiphop-låtar, jag har roastat folk i commentary-videos. Jag har blivit mer hatad än Rad Morad och tro mig, det är väldigt svårt att bli mer hatad än Rad Morad, men jag har lyckats. Woho! Jag har exposat Hydra, Ben, Jocke och hela YouTube-Sverige. Jag har läckt Hydras identitet. Jag har fått Spotlight Central och förlorat sjukt mycket följare. Blivit sparkad från Splay och blivit sparkad från TubeCon. Jag kan fortsätta hela kvällen för listan är väldigt lång. Men det jag skäms allra mest för är att jag har skämt ut min familj och mina barn. Jag har svikit mina yngre fans. Jag har ingen fucking förebild. Jag låter inte ens mina egna barn kolla på mina videos, så varför skulle andra föräldrar låta sina barn kolla på mina videos? Det här är inte okej. Okay. Så som jag beter mig är inte okej. Okay. Och det kommer få ett slut. Jag kommer dock fortsätta med mina rap roast, för det tycker ni är kul. Och jag tycker det är kul. Och YouTubers tycker det är kul. Ni skulle bara veta hur många YouTubers det är som skriver till mig privat. Snälla, ta med mig i nästa rap roast. Kör på, säg vad du vill. Liksom, en rap roast, det är inte samma tyngd som i en commentary roast liksom. Det är bara så. Så till alla er som backar era favorit YouTuber till max, kan jag bara säga det att de flesta av era favorit YouTubers tycker att det är roligt att bli roastad på en rap-låt. Men skulle det vara någon som inte gillar det, så får den YouTubern gärna kontakta mig, så kommer jag absolut inte rap-roasta på den personen. Men det jag vill få bort på min kanal är alltså att hata på någon bara för skojs skull, bara för visningar. Jag skulle vilja förklara mitt beteende i den här videon och inte skylla ifrån mig på allt mellan himmel och jord, som jag alltid brukar göra. I den här videon ska jag vara ärlig, 100% ärlig, så att ni kanske kan förstå mig lite bättre. Jag har bara varit där visningarna och intäkterna har varit. Jag har satsat så hårt på att få 100 000 prenumeranter att jag liksom bokstavligt talat skitit i vem jag har sårat eller vilken vän jag har huggt i ryggen. Jag har alltså kört över alla på YouTube bara för att få de här förbaskade 100 000 följarna. Märkte jag att jag kunde få mer visningar på att roasta Hydra, så kunde jag roasta Hydra utan att ens ha någonting emot honom, bara för att vinna visningar och prenumeranter. Och sen veckan efter så kanske Hydra hade drama med en annan YouTuber, så kunde jag liksom stå på Hydras sida och backa han, bara för jag visste att står jag här så kommer jag få mer prenumeranter och mer subs. Många kallar det smart. Andra på YouTube kallar mig dubbelmoral. Jag skulle vilja kalla mig själv för subskåt. Jag har liksom inte varit mig själv på YouTube. Jag har spelat en karaktär. Jag är liksom inte samma person i verkliga livet. Det är inte så att jag går runt och roastar folk på gatan liksom, utan man blir, eller jag har blivit en helt annan människa på YouTube. Jag ska vara ärlig mot er. Jag skiter i ifall Hydras kanal åker ner eller om den stannar kvar, för att det undrar inte mig. Det är inte min kanal, det är hans kanal. Jag menar, så skulle hans kanal försvunnit så hade det varit tråkigt för honom, men inte så att jag skulle sovit sämre på kvällen liksom. Eller jo, kanske, för att jag har varit med och orsakat allting genom mina videos mot honom, men annars, nej. Missförstå mig inte nu, Hydra är en väldigt skön person privat och jag snackar med han privat, så att jag har inga hard feelings med honom. Men min kanal blir inte större på grund av att hans kanal blir större. Så jag skiter i honom och alla andra människor på den här plattformen. Jag tänker bara på mig själv och har tagit väldigt dumma beslut för att komma dit jag är idag. Snart 70 000 prenumeranter. Ni är alltså snart 70 000 prenumeranter som har orkat med mig och alla mina misstag och stannat kvar på kanalen. Och ni ska bara ha en fet applåd för att ni har
haft tålamod med mig liksom. Så... Men varför säger jag det här nu? Kanske ni tänker, jag vet inte, ni kanske inte alls tänker det, men ja. Varför säger jag det här nu? Jag vill vara ärlig nu, jag vill att ni ska lära känna den riktiga Mikael och inte Clueless Swede, den personen som bara tänker på sig själv och skiter i alla andra. Jag vill kunna visa mina ödmjuka sidor och min humor. Jag säger inte att jag kommer sluta rap-roasta eller att jag aldrig någonsin mer kommer kunna göra bort mig. Jag stänger inga dörrar, men det jag tänker göra nu är att jag från och med idag kommer att stå för min åsikt och alla videos som jag gör. Jag kommer börja göra videos som jag tycker om, även om jag inte kommer få mycket visningar. Så med andra ord, jag kommer inte längre skapa något drama med Hydra eller någon annan YouTuber bara för att få följare, visningar och pengar. Så hamnar jag i drama någon gång igen så är det för att jag vill stå upp för mig själv eller för någon annan person som är svagare. Inte för att få visningar. Men varför säger du så? Sluta med drama istället. Det är min tanke. Men jag är människa och alla människor gör fel. Och jag kommer säkert göra mer fel, så istället för att sitta här som alla andra gånger och be om ursäkt och säga att jag aldrig mer kommer göra drama igen, och så gör jag drama igen om en vecka. Men hamnar jag i drama igen är det för att det ska sluta gott när dramat är slut, i form av att det kan bli en förändring av att jag säger min åsikt. Men tanken och drömmen är att jag ska sluta vara så otroligt jävla subskåt och bara leverera videor som jag tycker om och försöka hålla en god ton, en god relation till alla andra YouTubers. Jag har nu valt att göra den här videon för att jag vill meddela er att jag kommer att ta en paus från YouTube på grund av att jag vill hitta mig själv och sen komma tillbaka på YouTube starkare än någonsin. För jag kommer inte sluta på YouTube förrän jag har fått mina 100 000 prenumeranter. Men det får ta den tiden det tar. Ni ser mig som gammal, men jag ser mig själv som ung. För bra content har ingen ålder. Och jag behöver inte stressa. Så jag vet inte när vi ses igen, men tills vi ses igen, det är roast, motherfucker.